1406 är x är lika med 10 och y är lika med 20 en lösning till ekvationssystemet. Vi har a och b där. Vad det innebär? När du sätter in x till den xet, alltså 10 där och 10 där, om du får samma y-värde där, det betyder att det är ja. Men om du får olika, då är svaret en nej. Ska vi prova? Det skulle passa till båda serien. Så 50. Minus 3 gånger 10. Så får jag 30 där. 50. Så får jag 20. Det passade in där. Men i den här ska vi se. Eh, 12 plus 2 gånger 10. Där inte sju, där 32. Så ser ni att Nej, är svaret. B tar jag en annan penna. Ni ser B. Och gör jag exakt samma. Y är lika med... Aj, förlåt. Eh, det var en annan situation. Vi sätter in båda x och y istället. Okej, okay. eh, Så. X är tio plus två multiplicerar med tjugo eller lika med den här är 40-50. Det funkade bra. Alltså den här blir det 50, eller lika med 50. Och den andra. Den andra är 2 multiplicerat med 10. Plus eh, 20. Det är 20. Plus 20. Är lika med 40. Det betyder att det passar in till båda. Så svaret här är ja. Eh, om ni är inte är övertygade så löser ni en av dem. Så får ni i är lika med i. Så. Men det går bra också att sätta in att så länge vänsterled är lika med högerled till båda ekvationerna då. Ekvation 1 och ekvation 2 samma värde på vänsterled höger och, hög... Vänster och högerled. Så svaret är ja. Skillnaden här är att ni fick inte samma i. Där. Ni fick 20 och 32. Alltså 20 där och 32 där. De är inte lika. De ska vara lika. Samma värde. Här ni fick 50 och det är 50 där. Och Här är 40 och det är 40 där. Då är de lika. Båda är lika där. de passar de un ente ecohunt et o ecohunt fo